Hej allihopa, det var Susanne här och god morgon. Anledningen till att jag är inte på sajet typ morgon är för att jag måste på ett läkarbesök. Eller ja, det är inget vanligt läkarbesök men i alla fall. Och min mamma ska följa med. Så jag vill vlogga lite snabbt här. Och sen ska jag försöka orka och hinna lägga upp födelsedagsvideon. Jag orkade tyvärr inte göra det igår för att jag blev så trött efter firandet och sen så var det svårt för mig att hinna med det. Så att jag ska försöka hinna med att lägga upp den idag. Eller imorgon. Så oroa er inte, den kommer att komma upp sen. Så ja, jag är på väg till bussen. Och så ja, det kommer nog komma upp åtminstone sammanlagt kanske 2 eller 3 videos idag. Beroende på att se vad jag orkar för att nu när jag går upp så himla tidigt här idag så blir jag väldigt trött av det. För jag är ingen morgonmänniska direkt egentligen. Utan när jag går upp tidigt så brukar det betyda att jag måste det av olika skäl. Så ja, jag vloggar lite snabbt här. Ja, jag hade en jättebra födelsedag igår. Jag hade trevligt med min mamma. Och jag fick